I slutet av 1970-talet minskade Kinas andel av världsekonomin från mellan cirka 22-33% som är normalt i 2000 år till mindre än 3%. Detta berodde naturligtvis på den snabba tillväxt moderniseringen i först Europa och sedan Nordamerika satte igång. Men siffrorna vittnar också om den maoistiska planekonomins misslyckande. Under de 3 decennier som snart förflutit sedan Mao Zedongs död har Kina troligen genomgått större förändringar än under någon period tidigare i sin historia. Med en årlig ekonomisk tillväxt på 7-10% har Kina snabbt klättrat förbi andra länder på den globala ekonomiska stegen. Och inom några decennier kommer landet av allt att döma att vara världens största ekonomi. Ofta beskriver man detta som ett mirakel. Men egentligen är det kanske inte så konstigt att världens folkrikaste stat med befolkning större än Europas och Nordamerikas tillsammans också blir världens största ekonomi. Sedan kineserna övergivit planekonomin och istället slagit in på en mer pragmatisk linje som uppfattar konsumtionen, teknologin och handeln med omvärlden som avgörande för tillväxten så har andelen av världsekonomin börjat öka igen och uppskattas ligga på cirka 15% idag. Kort och gott, det är Kinas unika kombination av kommunism och kapitalism i ett land med 1,3 miljarder människor som givit dem en oslagbar ekonomisk växtkraft. Kinas växande ekonomi märks i Kina genom den snabba utvecklingen av städer. Kina syns även ofta i media. Detta är ett tecken på att Kina är ett viktigare land nu för tiden. Skolsystemet håller på att utvecklas och bli bättre. Det tyder på en bättre ekonomi då det krävs pengar för att driva bra skolor. I Sverige kan det synas genom media och att vi importerar mycket produkter från Kina. Genom alla tider har de högsta husen byggts i de mäktigaste länderna. Under mitten av 1900-talet byggdes de i USA. Nu är flertalet av världens framtida skyskrapor planerade i Kina. Överlag så syns den explosionsartade utvecklingen på storstädernas skylines. Husen ser ut som de i västvärlden och är minst lika, om inte mer högteknologiska, som de vi har i väst. Bilförsäljningen är en annan sak som har ökat kraftigt i Kina de senaste åren. Och det märks tydligt på bland annat Beijings gator och luft. 2009 tillverkades det 10,8 miljoner bilar i Kina. För 10 år sedan var produktionen endast 1,2 miljoner bilar. Medier i Kina är strikt kontrollerade av kommunistpartiet. Alla tillåtna tidningar och tv-stationer är kontrollerade och censurerade till att sprida partiets och regeringens politik. De måste följa partiets linje. När det kommer till lokala media så har det inga redaktionella rättigheter utan de kan endast kopiera nyhetsbyrån Xinhua som beskrivs av människor som kommunistpartiets hund. Förutom det så har Kina sedan OS i Beijing valt att strypa den redan bristande yttrandefriheten på nätet. Att en utländsk aktör nu väljer att packa ihop så som Google nu har valt att göra är inte heller en katastrof för partiet. Det gynnar bara kinesiska, garanterat regimtrogna sajter som Baidu som redan har 60% av sökmarknaden.